skådespelaren Sara Sommerfeldt att spela de här superpopulära filmerna om Lasse och Maja som löser brott. I nya Lasse Majas detektivbyrå Stella Nostra handlar det om att hitta en stulen diamant. Välkommen Sara. Tack Kristin. Du, vad är det tror du som gör de här filmerna så otroligt populära? Jo, alltså de är ju, jag tror de är väldigt lättillgängliga för barnen. Det är ju, historien är ju sedd ur barnens synvinkel och de får vara vuxna, de får vara de mogna och de kloka i det här samhället bland de här skurkarna och banditerna och snälla och goda och sådär. Så jag tror, jag vet att när jag började spela in de här Lasse-Maja-filmerna så hade inte jag barn, så jag kände inte till dem så mycket. Och då frågade jag min syster som då har två barn. Min systerdotter och guddotter Julia, hon lärde sig läsa genom de här böckerna och tack vare de här böckerna, för de är så lättlästa. Mm. Så jag tror att många barn börjar lära sig läsa med dem. Och de är ju oerhört populära. De hyrs tydligen ut mer än Astrid Lindgrens böcker på biblioteken. Ja, de är underbara, de historierna. Men det är rätt roligt, för ni är en härlig bunt av skådespelare. Många kända profiler som man känner igen sedan tidigare. Jag tror vi har lite bilder här också. Med Nassim Al-Fakir bland annat, Kristin Meltzer och Alexander Rapaport. Mm. Det här gänget som ni jobbar, har ni också lika roligt som vi har när vi njuter av de här filmerna? Ja, alltså det ska jag avslöja, eller inte jag som avslöjar kanske för första gången, men vi spelar ju in alla de här filmerna spelas in i en green studio. Det betyder att det är fyra gröna väggar och inget annat. Så hela scenerierna, alltså hela Valleby byn är uppbyggd i en dator. Men hur är det? Ja, det är väldigt konstigt. Men det, får man någon feeling där inne? Tänk om allting här hade varit grönt. Men man kan jämföra lite med teater. För att jag jobbar ju väldigt mycket på scen. Och då är det ju sällan som man har allting på plats. Så som man har när man spelar in film oftast. Men då handlar det ju om dig och mig. Vi skådespelare och vad vi säger till varandra. Vad vi gör med varandra. Mm. Och resten är fantasi. Så det blir ganska mycket som och skådespela på scen. Nu har jag min bebis här i bakgrunden. Jag tycker det är så mysigt när man är gäster. Så har de barn och familj med sig som går omkring. Ja, men det är superhärligt. Men med tanke då på lugn och fokus i jobbet. Som är någonting man tränar också när man har barn. Men hur har du fått ihop det? När du har jobbat så mycket som du har gjort tidigare? Och så? Ja, jag har ju... Det tog ett tag för mig att hitta mitt sätt att varva ner och skapa fokus. Kanske utanför jobbet när det är väldigt mycket. Och, jag skulle säga att yoga är en av de saker som hjälper mig. Ja, för det blev väl ändå så att med yogan började den, för du gjorde en resa. Mm. Och det roliga var när jag hörde om att du hade åkt iväg 3 månader och sagt, gud, det låter som en sån här Eat, Pray, Love. Och det var lite så... Ja, jag brukar säga att jag har gjort min egna Eat, Pray, Love-resa. Jag läste den här kända boken då. Och blev faktiskt inspirerad av den. Men det var inte bara därför. Jag behövde resa iväg, jag behövde ta en break från livet, från jobbet. Jag var en period i livet där jag hade insett att jag hade väldigt dålig självkänsla. Jag längtade efter att hitta kärlek till mig själv och fokusera på bara mig själv. Jag hade länge fokuserat på jobbet. Ända sedan jag började som barnskådis när jag var 10. Och sen har det alltid varit mitt fokus nummer ett. Att jobba som skådespelerska. Jag har brunnit för det. Och i det så... När jag nådde fram till så stor många av mina drömmar inom yrket, så kände jag mig fortfarande lika ensam och rädd och ledsen. Och i det någonstans så... Lång historia kort. Efter många års terapi och läsa olika böcker, Eat, Pray, Love-boken till exempel, så valde jag att göra den här resan och där hittade jag yogan till exempel. Och sen när du kom hem så träffade du man och barn och allt. Så skulle det ju låta om vi förkortade precis hela mitt liv på film. Ja, exakt. Men ja, det gjorde jag ju sen, kanske inte direkt på. Ja, men så jag lyckades hitta kärleken och... skaffa en familj som jag är väldigt lycklig med. Jag tänker just på det här med när vi kommer in på yoga. För du har ju gravid yoga samtidigt och spelar in filmer. Här ser vi ju otroligt häftiga bilder med din mage. Ja. Jag har ju varit gravid. Jag har inte ens tänkt tanken på att göra så där. Nej, jag tror inte man ska tänka tanken att göra så direkt när man är just 9 månaders gravid. Utan till saken hör jag att jag tränar yoga dagligen, ashtanga yoga, i Mysore-form som det kallas, när man gör self-practice, man tränar själv.
med en, istället för lärarledd träning. Och eftersom jag tränar dagligen så tränar jag ju samtidigt som magen växer. Så det är inte att jag börjar och gör brygga i 9 månaders graviditet. Och då växer liksom styrkan samtidigt som kroppen växer. Och ja, därför går det att häftigt. Göra så. Det är otroligt häftigt. Ja. Sen var du gravid under filminspelningen av Lasse-Maja. Ja, Stella Nostra som hade premiär förra fredagen. Då hade jag min Lea i magen faktiskt. Och det var väl någon sån här brudklänning där, va? När Larsson... Ja, det är lite svårt. När man filmar så filmar vi ju under ungefär 2 månaders tid. Ja. Och det händer ganska mycket under en graviditet. Så att när jag fick veta att jag var gravid jättetidigt, vecka 6 eller någonting, syns det ju inte alls. Och jag provade den här fantastiska Lars Wallin-kreationen som satt som ett ålskinn. Och jag kände bara, första gången jag var gravid, hur ska det här gå? Jag kan knappt stänga det nu. Och mycket riktigt, 8 veckor senare... som jag fortfarande skulle ha samma klänning, så var det ungefär en decimeter att stänga. Och det var så tidigt i min graviditet så att jag kunde inte säga någonting om den än. Och de här kostymörtjejerna stod ju där och liksom undrade vad som hade hänt med skådespelerskan. Men det var väl Lars som avslöjade till slut och sa att du måste vara gravid, var det inte något sånt där? Det var faktiskt det. Ja, det var det. Lars men det jag tycker är lite roligt också med att som jag skulle vilja få med, det är att du var gravid sen också när du gjorde filmen. Den andra med din farmor? Ja, jag gjorde ju en egen film som jag regisserade och producerade, som jag gjorde tillsammans med Johan Romin, fotograf och producent, som handlar om min farmor och förintelsen. Och ett helt annat ämne än Lasse-Majas detektivbyrå. Och den filmade jag under hela förra året då jag var gravid med min son Benjamin. Och det var ju en helt annan känsla att filma en sån film där jag mötte förintelseöverlevare. Jag besökte alla de här koncentrationslägren som min farmor överlevde. Och ja, nerverna var ju på helspänn som gravid. Så att, ja, det var en helt annan upplevelse. Och den filmen visades på TV4 i våras. Och nu under hösten så ska jag börja resa runt med den i skolor och föreläsa om förintelsen och de upplevelserna. Otroligt viktigt och häftigt projekt som du har gjort, verkligen. Ja. Det är kul att du kommer ut i skolorna också. Kort lite, vad händer framöver? Ja, det är dels det. Jag är föräldraledig delvis och sen så aldrig varit jobbat så mycket i mitt liv. Och sen så reser jag runt skolorna då. Filmcentret som distribuerar min film också hjälper till att få ut den i skolor som jag då för att möta ungdomar och prata om förintelsen. Och du har att göra. Egna projekt. Ja, du har att göra. Men jag är glad att du har stannat till här och du ska försöka lite grann också gå ut och passa barnen så länge. Tack.